Live, slammen är live, alltid live. In med skiten, stun kommer. Clutch, Kenneth, Lukas. Han är helt fucking broken den shaman-talenten som... När du healar så finns det chans att du healar den låg ally också. Alltså, de har haft livet så jävla många gånger. Hell yeah, dude. Hell yeah, brother. We're popping off right now. Kekona. 40% ledig scenen. Ja, Manatide har kommer om 30 sek. Jag är live nu så. Oj, okej, jag får lite smälla löser. Bara kinky. Fanboys, jag måste förstora damage-mätaren. Jag syns inte. Oh, jag tror det var ett epic adventure. Dags nu, get ready, ladies and gentlemen. We gotta skip. Akta där. Rippa inte. Kan någon göra det? Så, slam it alive, let's go baby. Stun it alive. Pumpa kuka. Bara pumpa. Stora jävla dicks. Gå mer åt vänster, Robin. Oh, sorry. Easy. Fan vad seriös alla blev här plötsligt. Sänk adsen bara. Ja. Ja, jag tänker inte wipa här nu alltså. Nej, shout. Jag har boll. Ja, men jag har boll. Ja, men det är lugnt, chatta sen. Jag boll. Som en boll kommer, ja. Jag röstar för att det här kommer vara vårt äventyr under hela Rat of Lich King sen. Att vi går fyrmanna alla gamla raids. Ja, men då kommer vi nita skiten nu om liksom. Ja. Nu är vi så... Det här kommer det inte vara några problem alls, för fan. Nej, men SVP. Ja, nu är det dags för transition, boys. Ja. Yeah. Vi springer nu. Fucking doing it, alltså. Det är helt sjukt, alltså. Okej, okay, jag hörs, vi har swap. Jag hade dock inte klart att göra det utan... Alltså, det är replenishment i rädda livet, alltså. Skvätten är live, yeah. Och den är huge. Oj, står jag framför. Jag poppar också restoration drums av CD för att få mana. Oh ja. Och den affektar mig med, va? Ja. Ja. För jag, alltså min mana är oändlig. Kolla DPS'en. Ja, alltså, alla tre ligger typ samma. Alltså? Ja. Jag pumpar så jävla idiot och Simon ligger hackar hela tiden. Och det gör du också. Jag vet ja. Inte vad kommer. Jag menar. Jag är så jävla fokuserad just nu. Vad menar du? Det här är ju gaming alltså. Oh! High quality gaming. Okej, okay, det är dags för trance nu, ser jag. Håll mig vid liv, motherfucker. Vi springer över. Slam ligger. In med skiten. Stund kommer nu, den är huge. Det är tur att det inte finns en rage timer alltså. Okej, vi är på 14% här snart. Vi får ju ta en screenshot. Ställ upp lite ads. Ja, det är lite mycket damage om alla på inslag samtidigt. Det är väl sällan på mig då såklart, men... Ja, jag är bubblad. Plus bubb. Har du tagit shield wall ännu eller? Nej. Defensive series, what are those for? Hade jag använt så hade jag haft någon CD nu. Nej, jag var bubbel! Oh no! Okej, vi är snart transition. Oh! Dags igen. Min ja, vi committar inte. Nu kör vi. Nej, det är dumt att committa när vi har. Nu har vi den. Oj, stund där. Lite dålig timing på den. Kan du göra din skit? Kan du göra din skit? Oh! Shieldwallen är live, baby. Ja, scheisse! Aetont är live. Där. Då är Aetont och Shieldwall nu, så det borde vara fine. Fokusera ads, tror jag. Eller ja. Bossen är på 3% annars, ja. Vi kan nog klara oss. Jag har inte fear-bindat. Fear dem utgående om du har bindat. Ta en fear, snyggt. King Rumman. Det är Harry. Det här löser sig, det löser sig. Ja, min mana... Nu får du fan döda han för min mana är... Ja, det är fine. Och sen stunnar jag bara igen och sen så är vi bara good to go. Och sen så är det bara... Det är inte ens svårt. Shield wall! Kidded it! Woooo! Tack för det alltså. Varför vill hon inte swappa över? Sån jävla slina alltså. Nej, min Piccolin är gone alltså!
Oh, fucking, jag ska hämta, jag ska rasta, jag ska dricka.